Christian hade en förmåga att se alla i klassen, liksom, även om man kanske inte tog mest plats. Kanske din främsta egenskap, att du såg alla och gav alla den tiden som de behövde. Jag tror att intresset för att skriva och skriva ner min egen historia och kanske andras historia, i alla fall de som kan relatera till min historia, väcktes under den här tiden. Det var någon gång som du skrek, ge mig styrka till Gud. Är det sant? Dynamisk skulle jag säga. Precis så som klassen var, fast du var ledare.